Spelar du in eller? Ja, om det är okej. Ja, självklart. Jag spelade det du lärde dig då. Mm. Det blir lite mer heavy rock liksom. Och sen, så det är inte en, två, tre, fyra, det är bara så. Mm. Det är variant på det du spelade, bara att den är lite mer tung. Det här är mer pop. Hello, it's Denon here. I hope you like this vlog because it was my first one. And the drummer you saw, it is the ex-drummer from Hammerfall, Anders Johansson. Maybe some of you know who it is. I hope you like this. And bye.